Okej, välkomna till höjdpunkterna från vår survival-server. Det här är början. Och det är redan galet många inne. Tack till alla som kom in, kan jag säga lite så här i efterhand. Och ja, let's get this party started. Okej, vad börjar Johan, vi med? Vi måste bygga vår epic base där vi kan liksom stå och ha koll på alla. Där vi kan stå och ha koll på alla, ja. Jag är med! Ja, vi fyra kanon. Let's go build an epic base. Följer alla dina klipp på YouTube. Voila! Johan, var är ni? Samma här. Men jag ser inte dem, det är det som är lite... Nej, jag ser dem inte heller. Johan. Det laggar ju inget. Nej. Nej, det är asgrymt. Och vi är redan... Alltså vi måste hitta alla de andra. Martin, var spånar du? Jo, jag... Men vi spånar ju där i vattnet. Men tela alla till spånen, Johan. Ska jag? Men, alltså, kan jag ta... Slash spawn. Yay David! Sander, Johan och David som Martin är bäst. Sant Martin. Det är inte lika bra. Ska jag tela alla till mig? Jag gör det. Fråga först om de vill bli telade till spawnen. Då skriver mitt namn först. För att du är bäst var det. Jag äger fett. Och jag springer runt. Det är kanske inte... Åh, oh, en ny! Hopp, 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 nu blir det natt, kom igen Johan. Jaha, vänta! Vi är 11 stycken inne och det laggar inget. What's nice? Vänta, Zovix, Hallion. Kan alla typ köra en lista som jag ska tela? Vi har hjälpa till att tela också. Ja, gör det. Tippa alla till oss. Jag tippar alla balla. Det gäller att kunna stava till alla. Zab. Zoo. Jäklar! Oh shit, jag bara spånade hit en drös med folk. Zab. Okay, alla väntar på att bli tillagda. Det är några inne här. Det laggar sönder och typ. Jag tänkte bara, först när jag hade läst klart till att det laggar sönder. Vadå? Det gör det inte. Jag kommer dö. Va? Fan, Tommy har köpt på en skelte. Shit, jag har fått en massa gåvor. What? Hej, någon har gett mig 16 wood, 5... Johan, kan du tela mig? För jag är någonstans mitt ute i havet. Här igen, Hudivik! Ja, bra. Hudivik. Han spånar där jag spånar. Teabag. Go teabag, go teabag. Go teabag, go teabag. Monster Tobbe. Han är AFK, vi kickar han. Nej. jäkla, di, va, vinda, hallå. Martin, hjälp mig tela! Ja, jag gör det. Oh my god! This is madness. I love you. Typ, jag vet. Det är supersämlan här? Vänta. Alleballe. Slash TP. Jag har redan tippat Alleballe. TP. Okej, vad jag kan stava folk till dig. Jag säger dem så. Vänta. Vilka är inte?
Ah, shit. Sandy, jag kan tepa dig. Ah, hej, här är en creeper. Här är en camouflage creeper. What the hell? Skeleton också. Ah, blandat med pigmen. Blandat med zombie. Supersemlan, sabo, zovek, sabo, zovek. Vem är inte här? Vi har inte lyckats nå. Hulevik tror jag inte är. Hultvik. Kolla Hultvik. Ja. Ser du Diva Vinter? Ja, ja, det är den vi tittar på. Okej, okay, Lukas 01-LT. Jävlar. Supersemla ger dig gåvor, Johan. Ja, jag vet. Alltså, titta, det här har jag redan fått. Jag har fått 5 stycken björk, jag har fått 16 stycken logs. En sapling. Hej, han är Assassin's Creed. Mm. Yeah. Fast... det liknar väl lite Tale of Kingdom gubben eller? Ja, vad så nej, ser alltså, vad heter han? Nej, han står. Vad skriver hallå i Datsan? Hallå i Datsan. Han är så lite kul ut. Alltså man vet inte riktigt. Alltså nej, han är Diva Vinda. Han vet man inte riktigt vad som är framsidan på egentligen. Han är både ett monster, en skeleton. Och jag tycker han här är cool, han med grisen, han grismilitären. Ja, grismilitär, general Gnuff. Men Johan, vi måste... Okej! Okay. To adventure! Andra hållet! Alla bygger där så, vi bygger upp en stad så alla andra går dit och då går vi också dit. Kom. Jag har gjort mitt skin själv. Nej, det är jag. Jag har gjort mitt skin, Johan. Ja, men han sa jag har. Ja. Alltså att han... Var det alltså Creed-gubben? David, du har inte sagt så. Slå hans, Anders. Slå hans. Nej, det där gjorde han. Han buggar i sig. Vad är han här? Oj, han super-ragea. Wow! Monster Dolly! Han rageade några gånger, David. Jävlar, jag stod om att lagga ashårt. Nej, det gör det inte. Åh, oh, jag har en pickaxe. De gav mig en pickaxe. Ja, det där är helt ägget. Någon har huggit trä åt mig. Ah! Ah! That's on, du är min största fan. Du röstlar helt sönder. Ja. Oj! That's on, du är mitt största fan. Men jag då? Martin! Jag kommer dö! Ah. Oj, förlåt! Oj, förlåt. Jag råkar slå mig. Nej, jag har trä, Johan. Jag har trä. Ah, jag kommer dö! Jag kommer dö! Shalom! Alltså, Martin, ja. Jag vet inte varför jag sa Martin, men ja, kan du bli tepegubbe? Okej, vänta. Tepe, alltså, Johan, jag bara rädda er. Men, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Han är ju redan tepat en gång. Ja, men han har dött. Alltså, det gäller bara att liksom... Lukas. Vad är det? Alltså bygger ni en grotta där? Bygger ni en grotta? Alltså jag får jäkligt mycket trä. Johan, jag I'm gonna kill a pig. Suvix. Oh my god, jag rörde that sun. Jag gillar han här lika, alltså han är en riktig fanboy för dig alltså. Ja. Är det någon som är upp?
Men alltså Martin, kan du hålla koll på chatten och försöka tepa folk som har blivit supersämna, gillar du svärd till alla? Ska du göra svärd till alla? Sword for everybody! Skriv det Johan, sword for everybody. Här. Han super rage igen! Ja, den här gången gjorde han det typ 6 gånger eller något. Jag... Ja, tack Sander. Jag har också svärd. En pickaxe. Här. Sander, ta den. Nej, men jag kan inte. Den håller på att generera landskap. Oh shit, nu börjar det lagga lite för mig. Det lät ganska sarkastiskt där. Oh yeah, dag! Jag vill också ha... Oh shit, han är Lord Samu och har fortfarande redan hejat svärd. Ja, jag pumpar ur svärd till alla. Jag vet, jag vill ha. Nej. Oh shit. Du. Nej, men shit. Oh ja, jävlar. Okej. Suvex, vänta. Hej varje, som jag tycker döda. Johan, jag tepar till dig. Ja, tepa andra. Som ja, vill. Vi ska bara generera. Ja, tepa Zabu. Och okay, Supersemlan. Här, någon som börjar bygga ett hus till och med. Grymt. Ja, titta! Titta, den här skin, det är sjukt fräckt. Det är som depth of field på det till och med. Ja, men... Åh, det är skitbra, Jo. Ja, jag vet. Det är som depth of field. Och, eller det är inte depth of field, men jag menar det är depth på det. Det är med djup i det. Det är asfint. Jag plockar upp några grejer. Ja, jag har plockat upp ett par grejer. Three for everybody! Så, nu kan någon få det. TP, Supersemlan, Monster Tobbe. Ja, jag ska det. Monster. Har du tepat Suvex och de... Här ligger någon saker. This is madness! David, är du på din dator? David! Oh shit, vad han livar! Ultra rage! Det blir bara mer och mer! Ah shit, jag kommer dö! Det var ju inte så många inne ändå. Alltså... Sander, det är ju visst många inne. Det är mer än vad jag någonsin varit med om! Eller nej, inte riktigt, men... Jag försöker få se alla med svärd. Alltså Martin, har du tepat alla? Det är 14 stycken inne. Som behöver... Det är ju ganska många då. Ja. Man okay. Kollar nu om Johan, det är någon som behöver... Jag behöver en pickaxe, lite sånt. Jag behöver mat främst. Vad sa du? Jag behöver mat. Ja, skulle jag kunna få en yxa av dig? Va? Skulle jag kunna få en yxa? Jag har hittat ingen... silver. Gött. Jag har bara gjort massa svärd. Johan, här. Du ska få lite sten, göra en pickaxe och sen så börjar jag sätta igång och hitta på någonting. Mm. Vi kan göra en mine här nere, eller det är någon som... Nej, inte det. Här Johan, stenen. Innan någon annan gör. Har du trä? Ja, jag har trä. Skrev någon till mig? No. Det var Martin. Då har vi låst om pickaxe. Nej, jag gör den. Okej. Okay. Håller med mine man. Har han dött igen? Ja, jag kan tepa han. 005. Alltså Johan, om du kan bygga på ett awesome hus. Han slog då. Mig! Så jobbar jag på typ vägar och sånt. Nej men alltså David, om jag vill ju hellre jobba på vägar i så fall. För du vet hur jag känner mig med att bygga. Du var så slog mig för att jag gick in i hans hus. David, skulle... Va? Har du lag? Jag har ingen lag. Jag har ingen lag i hjärna. Varför kan inte du bygga hus? Jag tycker om dina hus. Nej men David, snälla. Jag vill bygga vägar. Sander. Ja. Vill bygga ett tillsammans eller? Ja.
Eller ska vi alla fyra dela is? Ja, ja, det blir awesome. Sander, Martin, här uppe, jag kan ge er trä. Jag har svärd, jag har två svärd. Vi har fått awesome också. Hej, jag har fått ägg. Ja, jag har tre ägg. Ja, ja, alltså någon som... Johan, kan vi bygga en liten borg? Smäll upp en liten borg lite snabbt. Det var ju roligt. Nej. Det var tänkt. Ja. Och så sätter vi in sån här Laul, okej. Okay. Han har två. Va? Laul, okej. Okay. Jag skrev kan, någonting jag kan göra. Skrev jag bygga ett hus. Jag bara nej. Martin, var är du? Sander. Han har kol. Nej, jag kan se om jag kan hitta. Johan, jag skulle bara hugga lite sten. Jag har en stack nu. Sten? Ja. Vem är där nere? Oh shit, vilket litet hus. Det var det minsta huset jag någonsin har sett. Ja, jag vet. Det är sån här typ. Men det var det första. Ja. Momba. Se vad han gör här. Spelar du in nu, Johan? Ska jag lägga upp allting? Nej, det kan jag inte. Johan. Nu är jag inne med mig. Johan. Martin! Ja. Är det inte han som spelar på en annan som vi spelar på förut? Jaquinho. Ja. Nej, Jaquinho är ju han som följde livestreamen förra gången. Är det? Ja. Cool. Jag behöver mat. Kan någon... Jag vet, jag behöver mat. Får jag förmodligen mat. Hallion, får jag mat? Jag dör. Kan någon tepa mig? Den får silver. Han har inte silver. Jag tepa han. Nej, vad ska jag? Mine man. Du tepa han ändå. Nej, det gör jag inte. I do some tools. Tepa han andra. Mine man. Ingen ger mig mat. Giva vinda. Ja, jag gjorde så det. Så varför du komma hit? Jag ska smälta lite mat. Ja, oh, var är du? Var är Martin? Här, ta allt mitt trä. Ja, bra. Så kan ni börja bygga på ett crib. Alltså det får vara ett tag. Johan, var ska vi bygga det här då? Han, Jaquinho, går ut i ett all caps. Men Johan. Johan. Ja. Var ska vi bygga vårt awesome place? Bygg det vad du vill. Alltså, okay. Verkligen, det finns liksom... Bygg det nu eller... Bygg det runt. What? Bygg en stor rund borg. Sander, är du där borta och skaffar... Jag såg det, jag hade precis tänkt sticka dit. Men jag kanske inte ska ta ditt. Det var inget där. Kan någon tepa mig? Jag dör med 8 silv. Tepa mig. Skriv, det heter järn. Men tepa vi? Han har ingen vänta. Så. Martin, var inte du ansvarig för tepningen? Nej, vad ska jag? Nej, men Johan, du får se till ifall jag ska tepa någon. Är det så jätteviktigt? Jag tror det där. Ja, men jag har den helt. Ja. Ja, men jag orkar inte bli. Johan, jag hugger min... Crap! Va? Nej! Pappa! Det spelar ingen roll vad jag har på mig. Oh. That's son. Du har någon som har hittat iron åt dig. Ja, men då... Känner du han Lukas? Ja, men jag... Jag kommer inte hem. Martin. Va? Känner du han Lukas? Nej. Han är bara typ ditt största fan av någon konstig anledning, eller? Ja. Ägget. Du får börja lägga upp videos. Var med i flera av våra videos. Hej. Vad har ni gjort med den? Den var misslyckad. Alltså jag internetet dog fullständigt. Jag får köra via min sladd.
internet helt plötsligt. Jag vet inte om det har påverkat, men det dog bara helt plötsligt. Mm-hmm. Den där uppdateringen gjorde han skjuta i staden. Alltså är det någon som har sett en gris eller ko eller så någonstans här omkring? Jag hade massa korkött, men sen dog jag. Syn. Jag har lite cooked chicken. Martin? Ja? Var bygger du? Jag är somewhere in the world. Så jag vet inte vart jag är. Men... Det var inte smart. Hej, där är han med det coola skinnet. Jag gillar verkligen det, så tänker jag kan vi göra om mitt skin. Johan, hej! Hej David, det var länge sedan. Johan, vad ska vi göra, Johan? Vi ska bara skaffa mat, för det kommer alla behöva. Johan, vi smäller upp ett litet hus där borta på den ön där, det gör jag. Okej, smäll upp ett litet hus där, men... så skaffar jag mat. David, när du är där vid huset, skulle du kunna tepa mig då, så hjälper jag till. Till du kan tepa dig. Eller, va? Jag kan någon tepa. Vad du säger till när du är där. Jag tror vi hade spawn protection på. Ja, fast det kanske inte är spawn. Mm. Kan vi inte räkna så som spawn, i och med att inte alla spawnar där. Chahalion. Lord Zamo. Alltså ni får gärna säga till om det är någon som liksom säger någonting till mig som jag inte bryr mig om. För jag kan inte, ja, nej, David är Tia där. Har någon facklor? David, men David är borta. Ja, vad är det? Är Tia där? Nej, hon sticker på fridrotten nu. Ja, nej, hon sticker på fridrotten nu. Just nu? Mhm. Ja, vadå? Men hon kan prata med dig. Vad? Jag tänkte bara säga till henne. Hanna kommer inte på fridrotten. Hon visste det. Ja. Mm. Ja, det gör jag. Jäklar vad mycket vargar här ska vara. Jag ser hur många grisar som helst. Nej, du skojar! Ja, 22 raw beef och 3... 22! Oh yeah, jag har hittat ull! Ja, jag är med. Titta! David, jag ska få sänga till vårt crib. Jag kan också ta ull. Jag skulle faktiskt kunna mina lite. Sander, om du kunde hitta mat så är det guld värt, bara så du vet. Ja, det kan jag inte. Jag har jättemycket mat, Johan, så jag kan... Okej, bra. Då går jag och minar. Nej, shit, inte en spindel. Om den här spindeln blir syn på mig, då är jag död. Det är bara det att jag inte har någon fackla. Ja, men jag hittade det där. Jag byggde en mine med Partavion. David! Mm. Byggde du en gruva? Ja, jag byggde en liten sån. Och det var typ han, det var en liten kille där nere. Så han byggde, det var jag som byggde den. Sen kom Creeper! Han och det var mer så. Det var inget kommunikation där. Jag behöver mörkt trä, Johan. Aha. Och en yxa. Nej. Någon som har mörkt trä? Jag har lite. Ås lite. David. Come to me. Come, my son. Sander. Monster caps. What? Wow. Oh, jag ser kor! Jäklar vad djupt här. David. Mm. Kan jag tepa till dig eller? Jag gör det.
Någon skriver hallå i chatten. Oh no! Damn! Vad gjorde du? Jag dog. Va? Obviously. Dog du, Johan? Ja. Mm, det var inte bra. Martin, är du här? Nu tappade jag upp i det. Hej då! Läs. Ja, vänta. Nu är jag här. Nu ska du bara ladda. Så där. Ja, där är Johan. Här är han, liska killen. Men, what? Jag svär. Vem är det som spottar skit på mig? Nej, vad ska jag? Det är ju inte skit, men... Ska det inte vara en mörk trä här? Trä här. Någon hade sönder sin data. Va? Någon har plockat bort den. Vilken? Någon högg ner min pelare. What? Vilken pelare? Här var en pelare. Vilken? Iron. Nej, det gjorde de inte. Det ska vara fem hög, Martin. Har du lite mörk med mörk trä? Mörk trä, du. Ska du ha, eller? Ja, allt. Du kan få lite Bara det trä. Eller? Nej. Eller ska det vara darkwood? Ja. Ja, det var det enda jag hade. Nej, var ju du här? Jo, var ju du här? Vem var gör vad? Mineman kom och bara Shabam. Hallå, Johan, det är en som är AFK. Är det vem? Nej, det var han inte. Nej, jag ville kika. Ja, men jag tycker om han. Vem? Han tittar på mig. Han tittar på mig som en ko. Förstår du, David? Förstår du? Nej, han är en gris. Oj, jag menar gris. Titta på vad fick du för betyg i biologi? De har inte betyg, Johan. Ja, ah, just det. De får det skilja. Nej, bara ska. Men betyg suger, så mycket kan jag säga. Nej, betyg är inte. Nej, jag hatar betyg. Så betyg. Suck it! Ooh! Johan, vad gör du egentligen? Jag skaffar mat. Det låter inte så bra. Han har en mine vi kan arbeta i. Ja, ja. Alltså vi kommer behöva spela länge. Yo yo. Alltså jag funderar på om jag bara ska lägga upp hela den här skiten. Nej, du ska göra något fantastiskt. Förlåt, förlåt igen. Du ska göra något fantastiskt, Johan. Tror du ska filma in hela tiden? Johan, det här blir liknande som i 7 timmar. Du vet. Ah! Johan, du fattar. Va? Det har blivit liknande som vi hade i... ja, du vet. Jag kan hjälpa till att hugga bort. Du vet, 1.8-världen. Eller Minecraft-världen. Va? Minecraft-världen, då byggde vi ett sånt här hus på pelar. Okej. Det här är ett liknande, fast mindre. Mm, jag ser det. Nu så gör vi bara så här. Vi måste ha något att bo uppe på. Men är det 1, 2, 3, 4? Yes, David! Du gjorde det ojämnt. Vad gjorde jag? Ja, det är perfekt. 3, 4, 5. Åh, vad gött. 1, 2, 3, 4, 5. Nej, det är rätt. Det är jämnt. Nej, det är det inte. Ja, det är ojämnt. Mm, jag gjorde det rätt. Mm, det är perfekt, sa jag. Kan vi inte göra ett lite större hus? Nej, Johan, jag ska bo här. I vår lila håla. Ska inte vi vara med? Ja. Hej mamma. Okej. Johan. Ja? Skulle vi inte vi alla ha ett hus eller? Jo, jag tror det är. David. Mm, ni kan... Zombie! Jag kan ta ett brev om ni vill det.
Japp, så vi får väl ta och bygga ett eget bredvid. Nej men, jag kan bygga likadant bredvid, så kan vi ha en hängbro emellan. Åh ja. Oh, ja, det blir gött! Mellan husen? Ja. Ja, visst. Ska bara fixa till marken här lite. Johan, vattenpelaren. Jag vill ha en kist här. Ja, fast jag behöver järn då. Fråga efter järn. Oj. Ja. TP. Xperia 9. Land. Var fick du Xperia 9 ifrån? Han heter väl så? Xperia 1. 5, 6, 7. Ah, Xperia 1. 1, 2. Ah, jag tror du var närmare spånen, Martin. Det var därför jag tepade honom till dig. Om du nu. What the heck? Nu börjar det lagga lite. Han laddar terräng. Låt han stå där. Låt han stå där. Vem? Han som står Johan, där. Johan, har du mått? Ja. Alltså, om du har lite sten så blir det kokt mat. Här. Yay! Jag har en liten minibas här borta. Martin, kan jag typa till dig? Ja, visst. Nej, vad går du här och letar i våra kistor? Då vill jag typa till dig. Ja, okej. Okay. Men du kan ju typa på mina. Alltså, vi står precis bredvid varandra, Martin och jag, så det finns samma. Men vi ska ju bygga ett hus där, Martin, så. Låt oss se. Vad gör han här? Fem i mellanrum. Fem i mellanrum. Jag missade, förlåt. Vad gör alla såna här? Yes! Ska det vara dörrtak? Nej, det var bara provisoriskt. Ja. Johan, bygg exakt likadant som vi hade där. Du vet med att vi hade... Vet, yes, att... no rain! Johan, det såg ut så här. Och sen gick det upp en. David, har du lite dark wood? Herre! Är du trög? Ja, lite. Gå dit.